Idag är det dags att göra en husmansklassiker, nämligen en skomakarlåda. Skomakarlåda, det tycker jag är en liten klassisk, lite lyxigare typ av husmanskost. En valfri köttbit tycker jag i alla fall. Jag tänkte använda en ryggbiff idag, men det går ju bra med någonting annat. Som man då lägger på en liten bädd med potatismos, och jag tänker använda en rödvinssås tillsammans med lite stekt bacon på det här. Jag tror också att namnet kom till för att man då tidigare använde en liten tunnare köttbit och sen tog man en tjockare liten köttbit ovanpå så att det såg ut som en skosula. I dagens läge så tar jag bara en enkel köttbit som man lägger på, men man kan göra som man vill. Tänkte göra en rödvinssås också. Jag tänker inte gå in så jättemycket på hur man gör den, för jag har en video och en annan film på det som berättar lite mer grundligt hur man kan göra. Vanligtvis brukar jag använda en schalottenlök när jag gör det, men nu fick inte jag tag på det, så nu fick det vara en vanlig gul lök. Man kan ta rödlök eller vad som helst. Potatismos tror jag inte att du behöver någon större introduktion till. Kanske tar cirka 40 minuter att göra det här. Så att potatisen har skalat och lagt ner i saltat vatten, så jag ska börja sätta igång med värme på den. Och så ska jag börja reducera rödvinet för rödvinssåsen. Nu sätter jag igång. Potatisen ligger där i vatten, så vi sätter igång lite värme. Det kommer ju ta ett tag innan det börjar koka. Kastrull nummer 2 kommer där. Sätter jag på svag värme, och så ska vi hacka lök. Tar vi löken. Tänkte bara ta en halv lök idag. Det behöver faktiskt inte vara så jättefint hackat det här. Så, det här räcker bra. Fräsa löken. Lite smör tänkte jag. Och har smöret tystnat, då slänger vi ner lite lök. Nu när löken har fått lite färg på sig så börjar det bli dags att hälla på vinet. Ett rött vin. Du tar ett vin som du tycker om. Det behöver inte vara dyrt. Du ska ha ett vin som har så lite ekfatskaraktär som möjligt. Så kanske lägg det runt 60-70 kronor per liter. Så jag tänkte hälla på ungefär 1,5 deciliter idag. Och ska vi få reducera det ganska kraftigt. Det ska få reduceras ner till ungefär hälften. Innan jag går ner då med 2 matskedar flytande buljong. Fuskbuljong som jag kallar det för. Och sen lite vatten. Och ska det få reduceras också. Vinet puttrar, ner med lite timjan. Så, nu har vi reducerat här. Ungefär 1,5 deciliter kvar, man ser att den har blivit tjockare. Då späder vi på med vatten. Sen tar jag lite sån här kalvfond, som jag kallar för fuskfond. En matsked. 2 matskedar. Och samma sak här. Nu låter vi det här få reducera ner till hälften. Rödvinssåsen, den håller på att reduceras nu. I en liten kastrull här så tar jag lite mjölk som jag ska värma upp för potatismoset. Så jag sätter på uppvärmning. Sen har jag stekpannan här som jag ska steka köttet i. Den kan jag börja förvärma redan nu. Så den sätter jag på medelvärme. Typ 5:an på 9 graders skala. Och så börjar jag värma mjölken här också. Den ska bara vara kanske 50-60 grader så att vi inte gör ett kallt potatismos. Ner med lite smör. Lite mjölk, börja med det. Mer mjölk. Lite salt. Vitpeppar.
smaka av. Lite mer mjölk. Perfekt. Rödvinsåsen börjar bli klar. Byter vi. Sätter dit en liten mindre kastrull. Stänger av värmen. Silasåsen. Tar vi lite rödvinsvinäger. Och en liten, liten nypa socker. Lite till. Lite svartpeppar tänkte jag ta. Smaka av lite. Lite mer. Så. Jag får reducera lite, lite till. Då sätter vi upp hög värme på lilla stekpannan. Har vi lite ryggbiff här. Torka av. Saltar vi. Svartpeppar. Nu är den varm. Lägger i lite talg. Upp med det. Ner med steken med kryddningen neråt. Kommer med mer salt. Peppar. Nu medan jag steker köttet så tänker jag ta baconet också och skära ner det i mindre bitar. Köttet klart. Lägger vi den där. Får vila en stund. Tog fram en ny stekpanna istället. Nu börjar det ryka lite väl mycket. Lite smör kan vi ta. Med bacon. Så där. Baconet är klart. Perfekt. Med den. Värm upp sig lite. Tänkte tjocka upp den här såsen lite också. Så vi tar lite bara majsstärkelse. Tjenare, nu har det gått ett par dagar och jag ser nu när jag håller på att redigera att jag har glömt att spela in en liten sekvens här. Och det är nämligen att jag stekte även köttet en gång till lite snabbt i ganska mycket smör tillsammans med lite timjan och vitlök. Och så öste jag detta. Och detta är bara för att vi ska få lite smak. Det var väldigt tråkigt i alla fall att jag missade den inspelningen. Men bara så att ni ska veta i alla fall att den stektes inte bara i talg utan jag lät köttet vila. Och sen så hette jag upp det lite snabbt igen i den här stekpannan tillsammans med smör, timjan, lite vitlök. Sånt händer, men nu fick ni en förklaring vad jag gjorde. På med lite mos. Lite biff. Tar lite rödvinsås.
lite bacon. Väldigt krispigt. Sådär, skomakarlåda. Det är lite många moment ibland, men kan vara värt sin tid. Tar det rent. Jag har ju redan skurit innan jag sätter på kameran här. Mm. Oh, den här rödvinsåsen, den har varit bra tycker jag. Och moset också. Mm. Lite lyxig husmanskost. Ja, det är en lördag idag, så att det är väl perfekt att fira det då. Så att en skomakarlåda, på mitt sätt i alla fall. Jag hoppas du gillade det här klippet. Så att, och min, gillar min matlagning och bakning. Mer klipp kommer ju snart. Självklart. Glöm inte, följ med på Instagram. Andreas_kok, där det kommer bilder och annat som finns. Som händer i mitt liv. Så tack för att du tittade så jättemycket. Hoppas att vi syns snart igen. Hej då.